Har du någonsin sett något liknande? Pond's nya Self-Foaming Facial Cleanser. Har du någonsin känt något liknande? Den första rengöringsmossen med alfa-nutrium. Rengör inte bara ditt ansikte grundligt, utan ger även din hy ny fräschhet och lyster. Self-Foaming Facial Cleanser. En nyhet från Pond's Institute. No one treats your skin like Pond's.